filma nu. Kan inte ni krama så lite? Kina så klart. Ja. Fortsätt filma hela tiden. Jag är inte alls. Fan vad skicklig han är här alltså. Fortsätt. Jag måste ha dig först. Så. Ja, jag håller på. Nu jävlar! Försök att du till. Jag måste ha lite tom. Ja! Wow! Ett varv. Men vi byter plats då. Men nu skulle du få se på fan. Fast du och jag kommer... Okej, nu. Nu står jag helt i alla fall. Filmar du fortfarande? Ja, jag filmar.